Ja, Magnus Kjellberg heter jag. Och det här projektet drog igång för, vad är det, snart 2 år sedan, Jonas och Stefan och Johan. Vi satt oss ner och började fundera på hur fördjupar vi analysarbetet i sociala medier och hur funkar det? Istället bara för att titta på de här kvantiga rapporterna som ofta kommer med hur många som har attecker eller många som retweetar eller många followers finns det. Och sen så finns det även det här flödet man är ständigt i och man kan läsa och se. Det finns liksom ett litet mellanrum däremellan, såg vi, och vi kunde skönja det. Och det var, vad sägs överlag och hur funkar strukturen under till eller nedan till. Och det är det vi blev väldigt intresserade av och ville titta vidare på. Och sen så ville vi även se, vad är det för material i sociala medier som fångas upp i det redaktionella och vice versa. Och se om de har en samverkan, växelverkan, eller om de är totalt åtskilda. Så det mynnade ut i 2 forskningsfrågor. Vad utgör framgång i sociala medier? Hur ser det utsagorna ut? Och finns det något speciellt kreativt grepp kring det? Är det ett strukturellt grepp som man kan skönja? Och sen så, som jag nämnde tidigare, så hur återges innehåll från sociala medier i massmedia? Är det en, så att säga, en metafor eller en bild för den allmänna opinionen eller en ganska differentierad och nyanserad bild? Det var anledningen till att vi började med det här också, det var för att vi ville utveckla vårt egna metodarbete för att djupare förstå de här mekanismerna, för det är som sagt ganska komplext. Det var lite kort faktiskt om det här. Ni kommer nog förstå de här frågeställningarna lite djupare nu när Jonas tar tag i första pucken, eller hur? Jag kan berätta lite mer om det här med vad som utgör liksom framgång i sociala medier. För det är ju kan jag anklagas för att vara ett lite ytligt begrepp. Jag tror inom medieforskningen framförallt så skulle man ju verkligen problematisera det begreppet. Alltså, vad är kommunikativ framgång i sociala medier just? Vår forskning har ju fokuserat på Twitter, eftersom datan är mycket mer tillgänglig där än vad den är på andra sociala mediesajter. Och sen har vi också smalnat ner av det till att titta på just SV-pool, som är då hashtaggen för politisk debatt i Sverige. Det har gjorts en del forskning på SV-pool tidigare. Anders O. Larsson i Oslo universitet har gjort ganska förtjänstfulla studier där man bland annat ser att SV-pool har ju en dominans där av högerextrema till exempel. Så det här vet vi redan. Och använder man Twitter så vet man liksom det här. De olika hashtaggarna har lite olika tonalitet, om man säger så. Men vad utgör då framgång liksom på SV-pool på Twitter? Alltså, en nyckelinsikt här som blev väldigt tydlig redan från när vi började med projektet, men som är helt solklart tydlig nu när vi är klara, är ju att det rör sig inte bara om stor spridning i termer av alltså enstaka användare med väldigt många followers och enstaka tweets som kanske rycker iväg och får många retweets, utan det handlar ju lika mycket om rätt spridning. Så det är alltså centralt här att prata om inte bara det manifesta tydliga liksom antalet följare och inte heller liksom hur enstaka tweets rycker iväg. Det kan man ju se på en enstaka tweet, att den här tycks ju ha varit en, liksom en populär tweet. Men lika viktigt, och det här är ofta förbisett, är nätverkets art. Liksom. Hur är nätverket konfigurerat? Hur är det klustrat? Och hur ser, vad man brukar säga, topologin ut? Hur tätt är det? Hur ser densiteten ut? Finns det mycket överlappning? 10 000 delningar brukar det ofta stå under artiklar och så vidare. Alltså jag är mer och mer av den här uppfattningen att det är en problematisk siffra, för att 10 000 delningar i en väldigt bred population utan överlappning är ju mycket, mycket mer spridning än 10 000 delningar i en smal population med väldigt mycket intern överlappning. Hänger ni med? Det här är ju en nyckel liksom, siffra att egentligen hålla koll på för att kunna få vettigare siffror på spridning idag. Och en annan siffra som också är oerhört intressant är frekvens. För vad vi ser också är att många av dem som tycks vara ganska framgångsrika på SV-pool, framförallt om man ser till hur många de egentligen är, hur många de här användarna egentligen är, de jobbar med frekvens och är väldigt aktiva, väldigt frekventa. Och det kan ju också ge sken av att det är en mycket större opinion än vad det rör sig om. En lärdom vi gjorde också utifrån SV-pool är just det som står på i presentationen här, att
det är inte nödvändigtvis budskapet, tweeten som sådan, texten i tweeten som är det centrala. Vi hade lite av en hypotes i början att väldigt roliga tweets skulle liksom vara de som flyger och fungerar väldigt bra. Och så är det i viss mån, men påfallande sällan ändå. Väldigt många ganska mellanmjölkiga, ljumna, liksom pissljumna tweets tog också fart, åtminstone första dagen retweetades de. Det här var ju under ett valår också, vi kommer strax till det här, till mera information kring när vi gjorde studien. Så man kan tänka sig att många retweetar varandra, att man stöttar sina, de egna i de egna leden. Men de tweetsen brukar sällan i och för sig leva vidare, speciellt länge sedan. Så avsändaren och nätverket som sådant är minst lika viktigt. Om en väldigt liksom inflytelserik avsändare säger blaha blaha så kan det ofta få ganska stor spridning ändå. Och ett annat centralt begrepp som dyker upp i rapporten är, och det här kommer från liksom medieforskningen, det är det här med medielogik, att det finns inbyggda logiker i massmediernas sätt att fungera, men också de sociala mediernas sätt att fungera. Och just det här samspelet mellan de två. Och det här behövs det mer forskning och även mer praktisk erfarenhet. För att de kan ju samspela på de mest fantastiska sätt, men de kan också samspela på ganska problematiska sätt. Många journalister pratar kanske ofta om det ur en liksom daglig erfarenhet, att man sitter i redaktioner och inte minst inom opinionsjournalistik, att saker som snurrar runt på Twitter under förmiddagen blir liksom nyhetsmaterial i tidningen eller i nättidningen då, eller i radio eller tv, vart man nu jobbar, senare på eftermiddagen. Där har vi liksom en rundgång mellan Twitter och det redaktionella urvalet. Men sen vice versa. Vi ser också att väldigt många av tweetsen i vårt material har liksom massmedial förankring och massmedialt ursprung. Att de hänvisar till massmedia. Så det här sker på alla möjliga sätt. Och risken i allt detta är att vissa intressegrupper, specialgrupper och eliter i vissa fall sätter dagordningen, för de är väldigt aktiva och väldigt bra på att utnyttja de sociala medielogikerna. Och man brukar prata om liksom loud minorities. Och det här ser vi lite här och där faktiskt. Det finns vissa kanske som automatiskt tänker, gör vissa associationer här till vissa grupper, politiska grupper i samhället idag. Men jag skulle säga att det här förekommer lite här och var idag. Att sociala medier är inte liksom en spegling av opinionen eller allmänheten, utan det är någonting som i hög grad har sitt eget liv och sina egna logiker. Okej, det första fasen, jag kan berätta lite kort, sen kommer Magnus och Stefan och Johan och tar över alldeles strax och berättar mer om den här innehållsanalysen som vi gjorde. Vi fick tillgång via Retrievers API till Twitter då, till en massa tweets retroaktivt. Så vi hinkade ut tweets då från slumpmässiga dagar under 5 olika månader mellan november 2013 och november 2014. Sammanlagt ungefär 100 000 tweets, varav lite drygt hälften var retweets, lite mer än hälften. 58 000 någonstans där omkring retweets. Och ett led i forskningen var att slänga in de här i en sån här visualiseringsverktyg då, Gephi, som där man kan rita upp visualiseringar av sociala nätverk. Och ur den här datan, de här 100 000 tweetsen, eller ja, vi fick sålla ner, så att det som man ser här på bilden rör sig om kanske 30 000 retweets. Och vår hypotes var att okej, vi kanske kommer se lite kluster här. Vi kanske kommer se vissa så här likheter med hur det politiska landskapet ser ut bland de som använder SVPOL inte minst, för det handlar ju om svensk politik. Och jag tycker det var över förväntan. Det här är alltså en enkel algoritm som vi applicerade på materialet. Vi sa helt enkelt att de som retweetar samma tweet hamnar nära varann. Och sen kör man den algoritmen på det. Bubblorna är användare, Twitter-användare. Storleken på bubblan är antal följare. Så det är liksom hur stora de är, hur mycket inflytande de har i den bemärkelsen. Och det lila är aktivitet, det vill säga retweets. Så varje lila liksom streck är en retweet. Och vi ser 3 tydliga kluster. Det kanske är tydligt för några av er vad de här klustren kommer vara. Jag vet inte. De avspeglar väldigt väl liksom de politiska kluster som finns där ute. In the real world, så att säga.
Längst upp till vänster ser vi, och det här är alltså, det här var, en total totalt flax, alltså att det kommer spegla liksom det politiska spektrat så väl, i det att till vänster, längst upp till vänster, hamnar liksom mer vänsterorienterade rödgrön rosa twittrare, alla möjliga, från Gudrun Schyman till Lotta Lundgren, Özz-Nujen, Soran Ismail, Henrik Arnstad, Vänsterpartiet, Piratpartiet lite mera, en liten bit ifrån. Och sen har vi då det här klustret här nere som är Alliansen och Svenskt Näringsliv. Där befinner sig Svenskt Näringsliv i någon liten boll där, och några av de större bollarna är lite mer twittrade då med många följare. Så som Annie Lööf befinner sig i närheten här till exempel. Och sen längst upp till höger har vi ett kluster med väldigt mycket aktivitet, men inte lika tunga användare eller användare med lika många följare. Och det var ju då det sverigedemokratiska klustret. Och den stora röda bollen där i mitten av det är Jimmie Åkessons Twitterkonto. Några av de övriga, vi vill inte sätta namn på allting, för det är lite godtyckligt när det är, vi kan sätta namn ge dem som är liksom offentliga personer och partier och tidningar och andra, men några, väldigt många uppe i det högra där är ju anonyma konton, typ så, ja, Subaru 123 liksom, lite grann av den stilen. Några av de här hamnar på lite lösa grunder, så vi vill inte heller sätta ut namn på alla, för vissa av de här har hamnat bara på grunden av en tweet, och då blir det lite vanskligt. Men på det stora hela så kan man, alltså, nyckeln med den här typen av analyser är att se liksom helheten, det stora mönstret, och inte de enskilda bitarna så mycket. Lärdomen här blir ju att spridningen i de sociala medierna är inte jämn, utan den är både liksom klustrad utifrån olika gemenskaper och stratifierad. Förresten, i mitten här hittar vi också rätt många mediala aktörer, så att det ger ju ganska gott betyg till exempel Peter Wolodarski hamnar absolut i mitten av det här liksom brustna hjärtat som det här ser ut som. Och Expressen tror jag hamnar ganska mycket i mitten också. Den stora röda pluppen där är en twittrare som kallas för Sportblogg, och där känner vi att det kanske lite lösa premisser där på att peka ut just den bloggen återigen, för att det kan återigen vara bara på basis av några få tweets. Men på det stora hela så ger vi handen att liksom, det finns ju en policy på redaktioner att låta bägge sidor komma till tal, så att säga. Så det kanske man ser även i retweetandet, att man retweetar liksom sakfrågor som från bägge läger, så att säga. Och viktigt att notera också är att det här betyder inte att de som befinner sig nära varandra behöver inte nödvändigtvis tycka likadant, utan det handlar mer om att man retweetar samma tweet. Man kan ju retweeta den utifrån helt olika grunder, så att säga. Så att, men det var ändå slående att när man tar en tillräckligt stor datamängd och visualiserar det så här, så att det här dök upp liksom ur datan. Jag blev ganska paff när jag gjorde det faktiskt, för att jag trodde inte det skulle vara så tydligt, de här klustren. Och det avspeglar ju väldigt väl hur det ser ute i verkligheten, så att säga, också. Så konstigt kanske det inte är. Kort om det sverigedemokratiska klustret. Alltså, återigen, vi ser vad vi kallar för retweet-maskiner eller retweet-fontäner, som Mattias Östmark kallade det här om dagen. Det vill säga enskilda användare. Ni ser de här kaskaderna där ute till höger. Där, liksom. Det är enskilda användare som inte har många följare, för de är inga stora pluppar. Liksom. Men som har oerhört mycket tweets som flyger ut. Och som retweetar väldigt frenetiskt. Och generellt, alltså, det kanske blir tydligare när man ramar in det så här, att ni ser att det är väldigt mycket lila. Plottar man det så här. Det här är på en annan typ av plott. Och det är storleken på bubblorna i den här plotten är utifrån hur många retweets de gör. Och där blir det ju den här aktiviteten väldigt synbar. Både liksom det rödgrönrosa och liksom alliansen klustret är ganska snarlika där. Där är folk ungefär snarlikt liksom aktiva när det gäller att retweeta. Men det är någonting som försiggår i det här liksom tredje klustret som helt klart är en anomali, det sticker ut, alltså. Det tycker jag man ser. Jag drar inte på för stora växlar, hoppas jag. Ni ser det också, hoppas jag. Ja, bra. Jag vet inte hur man ska vetenskapligt... Det här kräver ju all data kräver tolkning. Det är också en myt som vi vill lite grann korrigera här. Att
automatiserad tolkning, eller automatiserad data i sig måste alltid sättas liksom i en tolkande kontext, så att vi försöker tolka det på det här viset. Alliansen klustret är lite mer välbefolkat. Där var det lite mer liksom användare som har och det här är alltså användarna är de som har retweetat, så det är inte avsändarna och de som har skrivit tweetsen, utan det här är folk som har retweetat tweets. Men ofta är de två detsamma. Det är så många av dem som retweetar saker skriver ju också saker. Men här nere så ser vi ju att ja, det är tätare när det gäller antal följare för användarna. Och överlag, och Stefan kommer komma in på det i innehållsanalysen alldeles strax, så var nog alliansen det block liksom här som har varit mest framgångsrikt, skulle vi nog säga, på SV-pool under det här valåret som vi tittar på. Både i liksom antal tweets som dyker upp när vi tittar på de mest retweetade tweetsen och i liksom den ackumulerade spridningen. För den hänger ihop med hur många följare man har. Har man många följare så får man en större spridning, i alla fall vår hypotes. Och sen det tredje klustret då här, det rödgrön-rosa. För det är inte bara vänsterpartister och Miljöpartiet hamnar, Miljöpartiets officiella konto hamnar faktiskt utanför den där kvadranten. Men det är ändå många gröna och röda twittrare, men också väldigt mycket identitetspolitik, feminism, rasism, you name it, som dyker upp här. Och det är nog den typen av frågor som många av de här tweetsen handlar om också, som fastnar här i vår analys, som gör att det blir så. Och här är det rätt slående att det är många konventionella opinionsbildare, alltså megafonartad kommunikation när det gäller användare som har en plattform, ofta redan har en massmedial plattform. De är kolumnister eller kändisar och har, liksom, i egenskap av det får de såklart många följare på Twitter också. Men det är ju en användning av mediet som liknar med liksom, den massmediala, skulle jag säga. Så att, och den är mer kanske synkron med liksom, det massmediala spelet. Men inte nödvändigtvis någonting som funkar just på SV-pool. För vi ser ju att de rödgröna åtminstone tycks ha underpresterat på SV-pool. Det kan också ha med att göra att de sällan använder hashtaggen SV-pool. Det kan vara ett sån enkelt svar på den frågan. Okej, det här är en väldigt snabb genomgång som sagt. Mycket mer detalj finns i rapporten. Den ska ligga ute nu på, den ligger ute precis på Internetfondens hemsida. Länkad från dagens, från programpunkten här nu, just nu här, as we speak. Och vi har en hashtag som det kanske framgår för de flesta som är liksom twittrar det här inne, att det som figurerar här uppe i hörnet är, det är ingen ISO-standard som vi ska göra om att eller något sånt, utan det är en hashtag för dagen. Det borde jag ju sagt redan från början såklart. Så twittra gärna på. Det här är, vi vill ju att det här ska spridas som sagt, våra insikter. Min allra sista då, innan jag låter mina kollegor prata mera om det hela. Jag tycker att det finns en väldigt viktig lärdom i det här också, kontra just det här med filterbubblorna och ekokamrarna som jag inledde med att prata om. Jag får ibland känslan av att många journalister vet om att vi alla befinner oss i våra egna, för alla de här klustren är ju i en bemärkelse ekokammare liksom. Och jag tror att man också tänker att man vill kompensera för det. Så att man ibland estimerar en population där ute som man tror borde finnas. Men man ser den inte i sitt eget flöde. Men man tänker att det borde väl ändå kanske vara så. Folk i gemen kanske är mindre, röstar mindre ofta på feministiskt initiativ och mer ofta på SD. Och är liksom mer kritiska mot när man klipper i Pippi än de här liksom, i hög grad bostadsrättsägande liksom. Twitteratet som liksom, om man vill använda ett sånt ord, som vi faktiskt ser indikationer på här liksom empiriskt. Så att det finns en väldigt stark liksom förtjänst här att titta mer systematiskt och få det här fågelperspektivet istället för att befinna sig in i filterbubblan, för att det blir en reality check liksom, som man kan ändå, det är ett mått. Vi säger inte att vår mätning är liksom det slutgiltiga svaret eller objektiv eller något sånt. Vi är liksom ödmjuka där, men den ger åtminstone en helt annan utblick liksom, än den gängse när man sitter fast i sin egen filterbubbla. Och man får verkligen en specifik bild av opinionen beroende på vad man letar. Det ska Johan berätta mer om också alldeles strax i när det gäller vår case-studie då, om Pippi.
som forskare tycker jag också det är väldigt viktigt att liksom dra den här lärdomen att vi inte heller ska förutsätta att sociala medier är representativa för allmänheten. För det är lätt att man gör det tankesteget, för man tänker att sociala medier, jo men det är ju mellan människor, medborgarna. Det är mellanmänsklig kommunikation. Det borde vara närmare människorna. Därför är det säkert också mer representativt för vad folk tycker och tänker där ute i stugorna. Fel, det där är fel. Alltså det finns så många bristande liksom, parametrar i det sättet att dra den slutsatsen. Vi listar några av dem i rapporten. Sociala medier har ju sina egna villkor för vad som skrivs och sägs. Av allt som passerar genom mitt huvud en dag så är det ju oerhört lite som lämnar spår i de sociala medierna. Och det som lämnar spår är villkorat av de liksom specifika villkor som finns socialt och tekniskt. Så att när man ser att det överensstämmer med verkligheten som vi ser här så tycker jag att det ska man inte förutsätta från början, utan det måste man visa från fall till fall. Just att det blev kluster var ju väldigt kul just därför. Sen skulle jag nog säga att de här klustren säger ju ingenting om storlekarna på de här klustren i verkligheten eller på Twitter för den delen. Men att det blir kluster är ju åtminstone intressant i sig. Och allra sist som jag inledde med, att de sociala nätverksjättarna hade kunnat erbjuda bättre data. Det finns bättre sätt att mäta än enbart likes. Och Facebooks data är undermålig i många avseenden. Nu har jag sagt det. Det finns många branschaktörer som inte vill säga det, för de livnär sig på Facebook-data. Men det finns också branschaktörer som har lite högre grad av seriositet och kan faktiskt tillstå att det finns problem med att bara mäta likes liksom blint utan att reflektera vidare. Det kräver analys, och analys kostar pengar. Så vi hoppas på att fler människor kommer till den insikten. Så att vi kan få forska mer och få göra mer analys i omvärldsbevakningsbranschen. För det behövs. Okej, över till innehållsanalysen. Nu ska Stefan berätta. Och Mange. Och Mange. Vi kör båda. Igen. Bra. Jag heter Stefan De Grado och kommer från medieanalysföretaget Retriever. Jag jobbade tillsammans med Kjellberg. Han sa inte det då, men han var på Retriever då när det begav sig. Och sen nu så har han flugit vidare så att säga, men han är ändå här idag. Så det är kul. Ja, men alltså det finns ju, man kan ju göra en sån här jättestor skalig analys av Twitter, och det säger jättemycket intressant. Samtidigt så finns det ju, man vill ju gärna veta vad som skrevs och vad som sades, och då är det ju kanske lite jobbigt att gå igenom alla de där 10 000 tweetsen. Så vi gjorde också en liten djupdykning i 500 av dem. Vi var i samma månader då, över tid, november 2013 och sen april, juni, oktober och februari. Och då slumpade vi ut 5 dagar per månad och tog de 20 mest retweetade tweetsen på de dagarna. Som mycket tidigare forskning fokuserar på, så går man ju ofta in på det som är de här virala succéerna. För många vill ha recept på vad det är som slår. Problemet med det är ju att man får en studie av anomalier, alltså sånt som sticker ut. Medan det här angreppssättet, det här lite mer slumpmässiga och obundna urvalet, blir lite, man kan dra lite andra insikter av det. Och det hoppas jag att vi kan göra då. Vi såg då i våra 500 tweets att vi hade ganska få virala succéer. Det var ungefär 15% av alla tweets som fick mer än 30 retweets. Vilket då kände en ganska så här modest resultat. Och vi samlade in all data vid ett tillfälle, vilket då är någon vän av ordning kan ju då kanske tycka att, jo men om man samlar in en tweet med retweet för ett år som liksom utspelade sig för ett år sedan, så kan ju det ha förändrats eftersom det är ett socialt medie. Att folk kan, eller liksom tweets och utsagor kan få snurra igen. Vi märkte dock att det blev inte riktigt ett problem, för
De flesta av våra tweets och retweets, eller de flesta tweetsen fick sitt genomslag redan bara den första dagen. Så det var typ 50% av alla tweets som fick retweets den första dagen, bara. Och sen en tiondel, tror jag det var, som fördubblade andra dagen. Så samlar man in historisk data på Twitter mer än liksom en månad efter, så är sannolikheten ganska stor att man får in all data då. Och då hade vi de här 500 tweetsen, och vi var... Det är alltid en godtycklighet när man ska göra en sån här typ av närläsning. Liksom. Så det försökte vi parera då genom att vara tre olika som kodade parallellt. Och så tog vi, så det var jag, Mange och Jonas som körde samma tweets. Och så bollade vi med varandra och kollade vad vi hade för samstämmighet eller inte samstämmighet, och så tog vi det. Och det vi tittade på framförallt var hur mångtydiga tweetsen var. Informationstäta. Och hur roliga de var på en skala 1-5. Ja. Vi kollade på bildförekomst, om det fanns bild eller inte, och referens till annan källa. Och lite kön tittar vi på, om avsändaren kunde identifieras som man eller kvinna. Vilken typ av... var det en anonym, eller var en organisation, eller en representant för någonting, eller namngivet och så vidare. Så det tittade vi på. Nu ska vi se om jag kanske har gått händelserna förväg. Lite. Och en... Vad hittade vi då? Jo, en ganska självklar sak var väl att mångtydighet korrelerade ganska bra med humor. Alltså, var det en rolig tweet så hade den oftast lite fler nivåer än det uppenbara. Vi såg att antal retweets korrelerade med bild, förekomst av bild. Dock inte sagt att bilden är det som gör att det blir retweetat. Så det. Vi såg att ganska många män fanns representerade på SV-pool. Jag är inte riktigt säker på hur det ser ut på svenska Twitter som helhet. Det kanske någon här inne vet. Men jag tror inte att det är den här fördelningen. Snarare, det borde vara lite fler kvinnor, tror jag. Ganska få anonyma twittrare. Vilket man tänker då när man, det som Jonas har pratat om, och den här Anders O. Larsson. Hans tidigare studie om att SV-pool är ganska så här SD-tungt. Vilket man tänker då, men då kanske det är väldigt många anonyma där ute som inte som bara trollar. Liksom. Men de var ganska få. Med det sagt så såg vi då att bland de SD-vänliga tweetsen så var den anonyma fördelningen ungefär 60%, knappt 60%. Så viss sanning ligger i det då. Vi kunde också se att organisationer hade en ganska låg grad av både humor och mångtydighet, vilket kanske inte är så uppseendeväckande. Jag vet inte. Men Mange, ja? Vad ser vi på den översta? På den översta stapeln ser vi antal retweets första dagen till vänster, och sen så kan vi se, kallar den högra stapeln för överlevnadsgraden. Hur mycket blir ackumulerat över tid? Och då kan vi se att det finns, att här presterar då Alliansen väldigt bra och anti-SD. De har ju en extrem stor skillnad. Så det verkar ju vara ämnen som håller sig kvar i flödet och sen så fångas upp och retweetas igen. Vi kan även se att då Piratpartiet och Feminist inte har så hög andel. Och vi kanske kan flytta till nästa slide för att kanske problematisera det lite mer. Men det här är då från rapporten. Och här är lite mer prickar och så. Prickarna, cirklarna är hur mycket retweets var det första dagen. Och sen ser vi att det sticker iväg. De här små raketerna med överlevnadsgraden som sticker iväg. Och då ser vi att återigen Pirat och Feminist är lite svårare. Och SD
och även övriga har inte så lång, hög överlevnadsgrad. Tar vi det och så de föregående staplarna och sen så tar vi det som Jonas nämnde, sitt kluster när vi såg de här kaskaderna, så kan vi då börja lägga fram med kanske en liten tes eller börja tänka så här att de kanske har nått väldigt djupt, kanske väldigt så här, ganska djup penetration inom sin målgrupp eller de som har delat samma åsikt. SDN, tänker jag. Ja, precis, de som inte har så hög överlevnadsgrad. Medan de som har en hög överlevnadsgrad och går bredare har kanske en bredare åsikt som fler kanske delar och tar vid. Samt att det kanske inte är så många som delar den här åsikten. Så då blir man liksom, bottnar man ur ganska snabbt. Kan man teoretisera om man drar på de här rastrarna ovanpå. Vi har inte tittat just på så djupare på det, men det är någonting som man skulle kunna titta vidare på. Sen så kan man ju också kanske lägga en liten tanke och kanske lägga upp bollen för framtida forskning är hur hög andel av de som retweetar sin liksom åsiktsgemenskap, hur många retweetar de andra? Är det väl samma följare som retweetar varandra? Är det som en mekanism? Finns det en taktik och strategi där att vi retweetar varandra för att få framstå större, för att öka frekvensen och liksom blåsa upp den här lilla bubblan som Jonas pratade om tidigare. Att en skugga blir större än vad den egentligen är, om man själv är stor. Så det är lite sådana tankar som man får när vi tittar på de här siffrorna och diagrammen och graferna. Ja, men ser man också, alltså, visst, det där är ju själva SD-klustret och deras fråga är ju då som bekant ganska mycket migration och integration eller uteslutande och så vidare. Så de lyfter ju upp sin fråga, men samtidigt så ser vi ju på den här orangea hockeyklubban där att anti-SD når ut ganska brett. Så på någonstans så liksom triggar ju de varandra eller de hjälper varandra så att säga att föra upp liksom SD-ämnet eller den här migrationsfrågan genom att besvara den så att säga. Så på så sätt kan man ju liksom säga att visst SD, och det har ju varit ganska mycket såna diskussioner på nätet eller på liksom i medier överlag senaste tiden, hur många nättroll finns det på nätet och så vidare. Men visst, här kanske de inte är så himla liksom framgångsrika, men å andra sidan så har man ju deras motpart då, som slungar deras budskap vidare fast kanske med en negativ twist. Och här kan man ju säga att vi får en frågeställning när man kanske pratar om så här, som inte vi har tittat så djupare på, men det kanske är diskursen i det här eller framingen eller agendasättande, att man ramar in den, att man tar ställning för eller emot, att det blir som ett ankare som man måste väga sig för emot, och då kan man ju nå utanför det här lilla flödet. För vi kan väl också säga att man kan titta på det på lite olika sätt. Antingen har man räckvidd, followers, och sen kan man tänka på frekvens, hur ofta man håller på. Det är några mått som man använder. Men sen kan vi också tänka på att taggar man upp sig på SV-pool så söker man ju in till en viss form av forum eller en viss plattform eller mötesplats för att diskutera det här ämnet. Och har man det flöde kanske på sin tweetdeck eller i sitt vanliga flöde, så ser man ju den här frågan väldigt ofta. Och då kan det ju även framstå som att den är mycket mer akut eller större än vad den är. Du hade ju en ganska bra metafor till det. Ja, vi pratade lite tidigare om ett så här studierum eller liksom som ett lite torg fast som i en studio där man slänger in alla som ska prata om SV-pool, och då pratar de väldigt mycket med varandra, och så kanske kommer någon utifrån då från anti-SD-hållet eller från bara någon annanstans på Twitter och kliver in där och kan tycka att jäkla vilket jäkla liksom håll igång det var här och vad rasistiska alla är. Och ta med sig det vidare och sprider det. Vi måste sluta för att vi har en till kollega. Ja. Det blir nog bäst så, tror jag. Ja. Så skriv ner den och marinera den. Ja. Dags för Johan Hammarlund. Ja, jag heter Johan Hammarlund och kommer från den andra omvärldsanalysorganisationen från M-Brain. Vi har huvudsakligen jobbat med det data från sociala medier som förekommer i redaktionella medier. För en av de sakerna som vi ser här
som Jonas, Magnus och Stefan har visat är ju hur de här nätverken hjälper varandra att fånga upp material. Och i de här nätverken så är det ju inte bara individer när vi pratar om sociala medier, utan en väldigt stor andel är ju organisationer, mediebolag. Och vi ser ganska tydliga mönster i debatten kring Pippi som var i september 2014. Om ni kommer ihåg det så började det med att rättighetsinnehavarna till tv-serierna om Pippi bestämde sig för att klippa om filmerna. Det här var någonting som man kommunicerade ut på ett väldigt traditionellt sätt. Här har vi en liten bild av hur informationen rörde sig i ett flöde inom de här nätverken. Det är ett väldigt snabbt förlopp och det är många olika sådana här förlopp som försiggår samtidigt, vilket gör att under resans gång när det här pågår är det svårt att få överblick. Så här i efterhand är det väldigt spännande att följa hur information hoppar från aktör till aktör, från olika typer av organisationer och gradvis bygger upp räckvidd och ibland också ändrar karaktär ganska kraftigt. En utmaning när man själv kommunicerar i de här nätverken är ju att man inte vet var det budskap man skickar ut kommer att hamna. Och om du har anpassat ditt budskap efter en tänkt målgrupp så kan den helt plötsligt finnas i en helt annan kontext där den tolkas annorlunda. I alla fall, det vi ser som sagt är att när man bestämmer sig för att klippa om tv-serien gör man en väldigt traditionell kommunikationsinsats. Man skickar ut ett pressmeddelande. Det pressmeddelandet fångas upp av Aftonbladet som publicerar en artikel på det. Och det här i sin tur fångas sen upp i sociala medier. Och väldigt snabbt så växer räckvidden på det här kraftigt. Den första kommentaren här som då hämtas från Facebook väldigt kort efter publiceringen. Det är en privatperson som inte alls har någon särskilt stor räckvidd själv. Men den här personen fångas upp av en annan privatperson som i sin tur har lite större räckvidd. Så här ökar vi liksom exponeringen på budskapet. Och ett enkelt budskap att nu klipper vi om det här, fångas upp, packas om till de är dumma i huvudet som ska klippa om det här, varför gör de det? Som i sin tur fångas upp, ökar i räckvidd och packas om till den här personen är dum i huvudet som reagerar på det här enkla budskapet att man ska klippa om det. Så vi har en snabbt ökande räckvidd och en kommunikation som ändrar karaktär i varje hopp ganska kraftigt. Och när vi är här nere, då når vi ut jättestort. Det är en person med 200 000 följare som twittrar ut det här. Och helt plötsligt så når man helt nya grupper. Och det blir en helt ny tolkning. Den här debatten i sociala medier som på sätt och vis har sitt ursprung i traditionella medier fångas återigen upp av traditionella medier. Därför att nu säger man att nu pågår en vild debatt på sociala medier. Vissa personer säger att man ska klippa i Pippi och det är jättebra. Vissa personer säger att det är jättedåligt. Det här är någonting som man gör både mer passivt och mer aktivt. Bland det mer passiva är att man gör liksom en inhämtning från sociala medier och säger att så här ser det ut. Bland det mer aktiva är att man själv går ut med frågor på till exempel SVT Debatts egen Facebook-sida. Det här är också väldigt snabba vändningar. Det är liksom inom ganska kort tid som allt det här händer. Och man märker att det finns nog inte jättemycket tid till eftertanke på de här redaktionerna. Därför att det är inte alltid helt lyckat. I alla fall så kan vi säga att det här är ett sätt att illustrera hur debatten såg ut på Twitter just. Där vi plockade ut alla svenska tweets som innehöll ordet Pippi
den 29 september. Och det här är de som har fått mest spridning genom att de har retweetats flitigt. Den här debatten som i massmedierna skildras om att det är två grupper som har olika syn på det här visar sig på Twitter betyda att vi har gula staplar som stöder klippningen av Pippi. Och vi har blå staplar som motsätter sig. Och vi kan ju här se att de här budskapen som lyfts fram som jämbördiga är helt olika nivåer på. Sen är det värt att komma ihåg att det här är på en arena. Det här är på Twitter. Så vi säger inte att det här är den representativa bilden. Vi säger att om man tittar på en arena så är det här resultatet man får. Till exempel, så om man gick in på SVT Debatts egen sida, då hade man ett betydligt mindre antal inlägg som kommenterade. Och beroende på hur man räknar så kan man antingen säga att det var en något större grupp som var positiva till klippningen i antal inlägg. Eller om man går in och räknar personer så kan man säga att där var det en något större grupp individer som var negativa. Så vi får helt olika resultat. Och här kan man också säga att i det här materialet så kan vi se det här mönstret att vissa användare jobbar ganska systematiskt. Så att i den här blå skaran, de som har uttryckt sig då i negativa ordalag kring klippningen, om man plockar bort de 20 mest aktiva i det här materialet, de som har jobbat mest systematiskt, då får vi en ganska kraftig påverkan, vilket innebär att ungefär 25% av den sammanlagda räckvidden för den gruppen försvinner. Om vi gör samma sak för de gula staplarna så får vi nästintill ingen påverkan. Där försvinner 0,6% av den sammanlagda räckvidden. Så det är helt olika beteenden och det här är någonting som vi uppfattar att man på redaktioner och i traditionella medier inte hinner fånga upp eller hinner tänka igenom. Det vi kan säga också är ju att vi har varit inne på det redan att Twitter är ju en väldigt speciell plattform. Det är närmast en elitplattform där de traditionella medierna agerar ganska kraftfullt. Det ser vi också när vi tittar på siffrorna för vad som hämtas från traditionella medier eller från sociala medier och explicit hänvisas till i sociala medier. Här ska vi då återigen flagga för att det är just explicita hänvisningar som vi tar hänsyn till. Eftersom det är otroligt svårt att avgöra hur en journalist har fått sin inspiration eller om den har fått tips av någon till exempel. Men en stor del av artiklarna i traditionella medier har sitt ursprung i sociala medier i någon form. Som sagt, Twitter har en väldigt stark överrepresentation i materialet. 142 av de då totalt 530 hänvisningarna kommer från Twitter. Och då är det en plattform som används dagligen av 6% av befolkningen. Siffrorna för 2014. I och med att datat rör 2014 så pratar vi om siffrorna för 2014 från IES. Jag skulle gissa att siffran i den här lokalen är betydligt högre än 6% daglig användning. Men det är en gissning. Utöver Twitter så är det Facebook och bloggar faktiskt som förekommer flitigt. Där skiljer sig beteendena ganska kraftigt åt. Därför att när vi pratar hur traditionella medier använder sociala medier så är det både för att hämta in information och för att kommunicera utåtriktat. Och bloggarna fyller en stor funktion för de traditionella medierna som en parallell publiceringsplattform som man hänvisar till i sina vanliga artiklar. Svenska Dagbladet gör det allra mest, men
även de andra tidningarna gör det ganska mycket. Det som skiljer sig lite grann mer, det är när man då explicit säger att man hämtar material från sociala medier. Där kan vi säga att kvällstidningarna är flitiga på det. De är långt fram. Och vi kan också se att det här faktiskt verkar vara ett beteende som lite grann får sin belöning. Därför att när vi vänder på blicken och tittar på i de tweets som vi samlar in, vilka massmediehänvisningar finns där? Där är det samma aktörer som själva hämtar mycket material från sociala medier som blir själva återgivna i sociala medier. Självklart så finns det en viss överlappning där att det är de själva som publicerar om sig själva. Det kommer vi inte runt. Men det är inte i så stor utsträckning att det får genomslag på materialet. Så en uppmaning till de som är här från massmedierna skulle faktiskt kunna vara att dialoginriktning och tydlighet, att man visar att man finns där och kommunicerar där, kanske faktiskt belönas. Jag ska bara som en liten parentes visa att förutom de explicita hänvisningarna så kan vi ju med lite så här tankemöda och energi spåra de andra typerna av inhämtning av material också. I dagens DN till exempel finns det en artikel som kopplar an nu till diskussionerna efter terrorhoten, där vi har en privatperson som berättar om sin upplevelse där han tvingades visa sin väska på tunnelbanan. Det ser ut som en vanlig artikel, handlar med kanske lite mer så här human interest. Men om man gör lite sökningar på den här informationen så ser man att det här är en artikel som publicerades i Metro igår, digitalt. Och där finns det en hänvisning att det är från den här personens Facebook. Så man har gjort det väldigt lätt för sig här. Man har plockat in lite material från Facebook, packat om det och satt sig själv som avsändare. Och det här är någonting som vi vet förekommer väldigt mycket. Både den här typen av human interest stories, som vi skulle kalla dem, och liknande, men också i vissa delar med affärspressen faktiskt. Inte primärt då sociala medier, men den här snabba ompackningen av pressreleaser och liknande. Ja, alltså den översta cirkeln här representerar, det är då vilka som de största mediekanalerna, om vi kallar dem så, är som får explicita hänvisningar själva i sociala medier, i vårt material på Twitter. Så SVT är allra störst här. Aftonbladet och Expressen lyckas bra. Svenskan, DN, okej. Vi lämnar över till frågor, va? Ja, jag är på här. Ja, nu är klockan 11.30. Vi har gått över tiden lite grann. Så jag vet inte, det finns säkert mängder av frågor i lokalen. Vi ska ju ha ett panelsamtal nu här alldeles strax. Ska vi göra så att vi lämnar liksom 5-10 minuter till frågor medan panelisterna gör sig redo, mentalt åtminstone, att gå på scenen. Var det några direkta akuta frågor? Jag är säker på att det var några. Frågan är alltså om förekomsten av kommentarer gjorde att det blev fler retweets. Nej, det har vi inte tittat på. Kort svar. Det är väl troligt att det är det. Ja, det är så. Mm.
Jag repeterar frågan då för inspelningen. Att hur tänkte vi när vi valde just SV Pool? För det är ju en väldigt specifik plats, om man vill kalla det för det. Och den är också väldigt fientlig mot framförallt feminister och andra som inte följer liksom den rådande diskursordningen, om man vill kalla det för det. Det var en urvalsproblematik. Alltså, när vi gjorde undersökningen så var det precis nätt och jämnt tillräckliga mängder material som flödade i SV Pool så att det blev liksom en tillräckligt stor databas, men ändå inte för stor. Sen dess har datamängderna växt, så att skulle vi göra samma undersökning idag så tror jag att vi skulle slå i taket mycket snabbare, för att vi hade en begränsning där på 5000 tweets per dygn. Sen, det, så att det var mycket en alltså för att göra det enklare. Ja. Det är också... Ja. Mm. Absolut. Alltså, det är något vi själva vet. Att som tidigare forskning också har visat, det är en tagg som har väldigt problematiska liksom aspekter. Men vi tog den också mycket för att den ändå liksom har blivit en slags... Det är i många mätningar den största hashtaggen på svenska Twitter. Och också att den har stor innebörd för det politiska samtalet. Den går liksom inte att inte förhålla sig till. Så att den är viktig. Men ja, självklart, så alla de här sakerna är ju med förbehåll. Det är också ett etiskt ställningstagande faktiskt. Där man från bland annat etikprövningshåll ofta tolkar en hashtag som ett aktivt ställningstagande att kommunicera utåt lite mera. Så de som väljer att själva tagga sin kommunikation SV-pool kan man tolka som mera benägna att synas öppet. Lite grann som du säger. Och vi är också ganska tydliga med att vi gör ju inga sådana generella slutsatser för hela Twitter-populationen eller hela sociala medier-populationen. Ja. Okej. Okay. Vi kan dra slutsatser om den hashtaggen. Ja, det. Ja, fast det får vi skilja på. Alltså, vi tittar på hashtaggen i huvudsakliga material, men när det gäller till exempel Pippi-studien så tittar vi på hela Twitter. Pippi-fallstudien till exempel. Och när vi tittar på... Förlåt. Ja. Absolut. Men jag tycker det är en insikt i sig själv. Alla de sakerna du säger är redan etablerade. Så rent vetenskapligt så vet vi ju redan att högerextrema är överrepresenterade på SV Pool som vi inledde med. Och att, ja, men tyvärr så är det en väldigt stor hashtag och som tyvärr liksom spelar en stor roll om man vill säga... Förlåt? Ja, i många sådana mätningar av hashtags så förekommer... Ja, okej. Okay. Ja, din kommentar, ska vi ge dig micken så att du kan få repetera den. Vi tar om. Du är väldigt offentlig helt plötsligt. Jag twittrade den och det var egentligen ett tillägg till det som sades tidigare, att du berättade att FI-ministerna var det, va? FI, eller no. Feminister, antirasister, väljer att inte twittra i den där. Och jag sa att jag också valt det och undrar varför man väljer den och om den är signifikativ för sociala medier, vilket jag upplevde att ni tog ett övergripande ord om det här, opinion i sociala medier. Ska man inte titta på fler hashtags? Och det är en väldigt negativ driven tagg och du har positiv opinionsbildning via allsång. Vi har så mycket bättre. Alltså det finns ju andra taggar som kanske har större spridning, för det var ju en viktig parameter, alltså i grupper, i bubblorna, vad vet jag.
Det vore intressant. Ja. Men det står ju alla fritt att göra liksom liknande undersökningar på de hashtaggarna likväl. Alltså, problemet med sociala medier och kvantitativa analyser är att du måste ha en sökparameter att utgå från för att hämta ut data på ett avgränsat sätt. Annars blir det för mycket data för att hantera på det sätt som vi hanterar åtminstone. Så att för oss var det, som vi redan har sagt, en urvalsfråga och mycket också det etiska. För att, men visst, de här andra taggarna du nämner har ju också det man skulle kunna argumentera för att de som använder den hashtaggen vill synas och vill cirkulera, så att säga. Ja, precis. För det var ju också något ni sa, att man får förmoda då att om man använder just den här taggen så vill man synas. Men precis du sa att de vill synas då, men gjorde det gäller ju de tvärtom. Andra också, i många av de andra. Ja, det var lite så här frågor som kom upp. Men läser du rapporten så ser du att vi är väldigt noga med att just understryka det du säger. Så, och det är en väldigt bra fråga och kommentar du kommer med, för att den är helt central här, alltså när det gäller att inte titta på en enskild liksom, community eller en enskild hashtag och sen dra slutsatser och säga sociala medier överlag. Det är någonting vi är väldigt noga med i rapporten. Så att läser du den så är vi väldigt noga med att inte säga att det här är sociala medier överlag, utan det här är den här hashtaggen. Dock kan man ju se mekanismer på den här hashtaggen som är mycket troligt att de är ganska typiska för en social medielogik. Men då kanske man ska titta på fler innan man kan dra en sån slutsats. Ja, det men det är så forskning fungerar. Det är temporära slutsatser som vi över tid, och det står ju alla fritt att göra undersökningar som kan säga emot mycket av det vi säger här också. Hemskt gärna. Jag skulle önska att det kom. Jonas, vi måste nog skynda vidare. Ja. Hinner vi ta en till? Är det sista frågan här? Ja, borta. Är Twitterforskning mycket en manlig angelägenhet? Vi kan bara repetera. Frågan var om Twitterforskning är en manlig angelägenhet. Ja, just det. Det finns ett antal kvinnor som forskar kring användning av Twitter på olika sätt. Det kommer du snart att få höra mer om. Snart att märka det. Det råkar så vara att vi har den fördelningen här. Men den ser annorlunda ut på de andra punkterna. Och om det är någon som har mer frågor så får ni jättegärna bara hugga tag i oss i pausen. Ja, alltså vi vill ju verkligen diskutera med folk om det här. Och samma sak också med rapporten, eftersom det är olyckligt att alla inte har fått pappersversionen. Hör av er till oss om det är så att ni inte har fått pappersversionen av rapporten och gärna vill ha den. Eller om ni har frågor. Vi pratar gärna med er.